Jag ska lösa ekvationen och då vill jag veta vad x är. Så då vill jag få x ensam på ena sidan. Och här så ser jag att jag har minus 32 så den vill jag gärna ta bort. Då får jag lägga till 32 på båda sidor. kommer den och denna ta ut varandra. Och jag får att 2x är lika med 40. Sedan så delar jag båda sidorna med 2. De två tar ut varandra och x är lika med 40 och dividerat med 2 som är 20.